Jag ska komma ut William, alltid vara klassens sportfack. Med dina mängder av cash och ditt big ass blir du Arvid därför klassens Kim Kardashian. För att mjölka en fucking ko blev du nu klassens Lundabo. Simana, du gör oss vingar och du är klassens vän. Du sprider glädje till oss alla och förmodligen anledningen till att vi skolan pallar. Därför blir du Linnea klassens dancing queen. Förutom på toan du är, ligger solariet också där väldigt kärt. Vår kära lilla dräng, Liam, därför blir du klassens fåfänga. Skratt ekar och din mun stupar aldrig gå. Frågan är, har du varit tyst på 3 år? Därför blir du Elis klassens megafett. Så hej, vad heter du? Därför blir du Olivers klassens, vem är du? Du har hittat en guldklimp och därför blir du Arif klassens sim. Du följer på allt och inget och det är vår Miss Sherlock på utspring. Därför är bara blir du klassens egentligen. Jag bara säger hur stolt jag är över dig, Emma. Och du är verkligen min första förebild. Jag älskar dig jättemycket.
roligt och förpluffande enkelt att vara förälder till dig. Eller sagligt om du ska hålla kvar vid den röda tråden. Vi är så stolta och tacksamma. Och vi önskar dig all lycka i framtiden. För sagan har det faktiskt precis börjat. Varmt lycka till. Och vi står som alltid bakom dig i rått och torrt. We'll be right back.